Hej och välkomna till en ny video. Som många vet så har jag och kaninerna flyttat sen flera månader tillbaka och jag har lovat att jag ska visa dem bor. Och nu är det ändå så att jag kan visa liksom, ja, men hur det ser ut för tillfället, men det är ju mycket som inte är färdigt. Och jag och alla mina kaniner här, både lösdriften och grabbarna. Men det är två kaniner som är ute i hagarna. Och först då så är det Lyra som är ute. Här är hon. Och jag tänkte jag kör som en kaninpresentation för att det är många som har bett om det. Men Lyra är just nu ute i hage och hon är förmodligen dräktig med Friskos You Are Not Alone. Och hon har en bur där inne i det kaninstallet där Karins kaniner är. Där hon ska få sin kull då, för att det är lite varmare där inne. Men hon har gått ungefär halva tiden och hon heter då Kyrkelidens Lyra. Hon är... ja, vad är hon nu? ja, men hon är väl typ ish. Hon fyller 4 eller hon fyller 5 år. Vilket julvin är tecknad. Jag har ägt Lyra i ja, 1,5 år ungefär. Köpte henne som vuxen då. Så det ska bli kul att få en till kull med henne. Jag har ju en kull med henne och sen har hon haft en kull med sin förra ägare. Ja, hon är elit i rak och krok. Hon har en eller ett par pinnar i både höjd och längd. Så det är Lyra då, så hon är ute just nu. Och den andra kaninen som är ute just nu, det är Katla. Som är ute på typ heltid. Här är hon då, min tyska jätte. Sotorpet, sin tuff brud i lyxfaktning. Hon är ju då, ja, jag kan ju inte de här färgerna på de här tyska raserna. Men ja, hon är i alla fall ja, svartvit. De finns ju typ i brunt och sobel och så, men hon är svart. Katla är ungefär 1,5 år. Hon har jag köpt på LU, alltså landsutställningen. Hon är då tysk jätteskäck. Kan inte så jättemycket om hennes, eller jag har ju hennes stam, men ja, jag har inte sett det på utställning och sånt. Men hon bor i alla fall här och är jätteglad. Så Katla är där just nu. Och sen här så bor alla grabbar plus en yngre hona. Vi kan börja här borta. I det här facket så bor Chili, min stjärna, eller vad man ska säga, kaninen som jag har vunnit flest saker med. Grenes Great Champion Chili Pillars, han är vilt Isabella brokad. Och han är elit i allting med, han har 16 eller 17 cert totalt. Han har både i rak krok och höjdhopp. Tog även SM-silver i våras i rakbana. Och har... utöver det flera SM-placeringar. Så här är han då. Ja, så Chili bor där. Jag öppnar inte hans bur för att Chili är lite helt på gröten. Så att, ja, han blir provocerad om han håller på i hans bur. Under Chili så bor minsta kaninen här ute. Det är Ove. Som fäller väldigt mycket nu. Ytterviks en man som heter Ove. Han är vitblåögd. Hermelin är svårklassad i rak och krok. Han är jättemysig och ja, han bor här inne. Jag kan visa lite hur det ser ut i hans fack. Hej Ove, här är det. Och sen så har han ett sitthylla och ett hus som han precis visade hur man går in och ut genom. Hej Ove. Ja, så det är i alla fall Ove. Så han bor där och Ove tävlar inte jättemycket längre, utan vi hoppar mest på sommarsäsongen lite mer, det svårare ut och så. Sen i nästa bur är ju helt nybyggd. Det är faktiskt Karin som har gjort den själv. Så har vi räven. Och alla kaniner har likadana burar. De har liksom hö, sen har de ju sitt hus. Som är sitt hylla. Och vissa har en toalett också. Och sen har de sin matskål och vatten. Men här är i alla fall räven. All times veiled prophet. Nej, veiled. All times veiled prophet. Han är Madagaskar rödförstärkt. Kille som... ja, hur gammal är han? Han är väl också lite drygt snart... ja, men han är lite drygt ett år. Och han är medelklassad i rak och krok. Jättesnäll. Under även så bor en av Chilis söner. Det är Bosse. Egenfödd. Tullätets Quest for Joy. Viltgrå. Hoppkorsning med lite hare i sig som man ser. Ja. Bosse bor då här. Han är också precis likadant i sin bur. Och han är elit i
Han är elit i rak, 4 pinnar i krok svår, elit i höjdhopp och 2 pinnar i längd elit. Så det är Bosse. Och sen så under Bosse så har vi enda honan som bor själv. Men hon ska faktiskt få flytta ihop med en eller två kompisar. Sitter och tittar ut med huvudet där. Men Jolin, kan du inte komma då? Hörru, jag kan ju se dig. Ja, här är då Jolin. Nu kommer hon äntligen ut. Hon är också egenfödd. Hon heter Tullöses All of the Stars. Hon är efter Findus och Vilda. Så det är 2 kaniner jag äger. Hon är vilkgul hona, hon är under året. Hon har tagit sin första pinne väldigt nyligen som hon tog i krok lätt. Så hon är lättklassad och hon är inte tävlad i höjd eller längd då. Så hon bor där, men hon ska ju som sagt då få flytta på lösdrift. Sen om det blir på någon av Karis lösdrifter eller om det blir på min lösdrift får vi se. Och här på nästa bur som det är 6-fackare, den här som ni ser är inte helt klar då. Bor äldsta kaninen Lotus, Åkerbys spyrlila superfruit. Hon är svart, har korsning. Hon är 7 år gammal snart och hon är helt pensionerad från både avel och hoppning. Men hon är jättemysig så hon lever sitt bästa pensionärsliv här helt enkelt. Och hon bor ju då själv på grund av att om en åldern, jag vill inte ha henne på lösdrift för att jag måste ha lite mer koll på att hon äter som hon ska och så, att hon är lite äldre. Så det är Lotus, hon bor i alla fall här. Och hon är ju då mamma till Bosse. Som jag visade där borta. Sen under henne så bor ju en kanin som ligger mig otroligt varmt om hjärtat. Det är då min kära Findus. Vedubackens Default in Our Stars. Han är vilkul. Han är elitklassad i allting. Han har satt i krok och höjdhopp. Han är 4 år, han fyller 5 i höst. Så han är snart 5 år. Eller ja, han är 5-åring år. Sitter och snaskar på sitt hörn. Men ja, här är Findus. Och han är då pappa till Jolin, den andra gula som jag visade. Så det är fina Findus. Så han bor här på mittendelen liksom. Så det är han. Vill man ha lite mer information om kaninerna så finns det på hemsidan. Och den är länkad i min beskrivning. Oj, ska du dricka? Under honom så bor en egenfödd kanin. Slusken kallar honom ibland för han grisar extremt mycket i sin bur. Och skvätter väldigt mycket. I alla fall Champis, Tullösets stora kärleken. Han är efter våran Tesla som Ida har och Tip Top som Ida har. Han är en madagaskarfärgad kille. Han är svår i rak och krok. Har pinne i både höjd och längd tror jag. Här är han. Han fyller 2 i år. Så det är lilla Champis. Jo. Men han är som sagt en riktig jäkla slusk. Alltså han är inte snuskig att hålla på med. Han bara skvätter och grisar väldigt mycket. Som man ser. Hans bur är typ alltid liksom grisig. Även om han precis har fixat och särat den. Och på nästa rad då så den är inte klar. Utan som ser här visste liksom ingenting. Och den här buren är ingen kanin. Utan vi har bara en dörr. Och den har liksom inte fått in något hus eller någonting. För att det ska flytta in en kanin där inom kort. Som jag kommer presentera när den har kommit. Men här då i mitten så har vi en kanin. Och det är Tullöses Master of Disaster. Han kallas för Chucky. Och han är efter Chili och Lyra. Han är madagaskarbrokad. Fyller 1 i år. Han är medel i rak och krok. Klassade upp sig väldigt nyligen. Så han bor här då. Lilla Chucky som fick mitten. Mittenraden. Sen så har jag då även en lösdrift här borta. Som är här inne. För att ja, de som bodde i lekstugan som ni vet kanske sedan tidigare. De bor numera här. Här har vi en lösdrift. Jag vet inte riktigt hur stort det här är. Men det är väldigt stort. De har vatten där och sen har de hö där. Och nystäda som ni ser. Den här kaninen som precis försökte springa ut. Det är Märta, det är Karins kanin. Men här i alla fall som ni kanske känner igen, det är Domino. Tullösets Can't Catch Me. Han är vildsobel, vinesäcken och blåöjd. Efter Amy och Pepsi. Han fyller, vad fyller han i år? 4 i vår tror jag. Så det är Domino.
Och sen här har vi då Ronja, Lindsholmens Chucky Rubella. Hon är ganska färd hona efter Damon och en dvärgdur som jag inte kommer ihåg vad den heter. Ja, hon fyller 3, eller hon har fyllt 3 till och med i år. Hon fyller tidigt på året. Hon är svår i rak och krok. Och jag glömde säga att Domino, han är lätt i rak och krok med pinnar. Sen där under har vi Pim, Tullnäsens Daydream, holländarkorsning. Svartvit holländartecknad efter Star och Bonnie. Hon är ju typ helt pensionerad från hoppningen också. Hon blir 6 år nu. Hon tycker väl inte att hoppningen är så där jättekul längre. Och sen där under sittfyllerna så är Vilda. Hon är lite tillbakadragen för hon är väldigt brunstig och lite hispig just nu. Så då är hon lite knasig. Men hon är i alla fall... hon heter i alla fall Silverados i City Love och kallas för Vilda. Hon är svartgul japan brokad vinetäktad. Svårklassad i rak och krok och elit i höjd och längdhopp. Så hon bor alltså där. Hon ska ha kull i år förmodligen. Ja, så det var... Gud vad ni är ivriga på gud. Så det var den här kaninpresentationen. Så det är så mina kaniner bor nu. Och för er som undrar så... Jag och Idas kaniner bor kvar i Tulles. Det var jag som har flyttat till Karin. Och Karin är då hon som jag gör våran podd tillsammans. Verkar bli väldigt uppskattad. Vi ska släppa ett nytt avsnitt så snart för tid. Och det är alltså hon som har Fortuna som kaniner. Så att ja, men det var så kaninerna bor just nu. Så att jag känner att jag behöver få ut den här videon först innan jag kan börja släppa liksom vanliga videos härifrån. Så vet ni i alla fall hur kaninerna bor just nu. Men det är så mycket som ska fixas. Det ska upp namnskyltar och liksom, ja, det kommer göras jättefint. Men ja. Det här har ju tagit ganska lång tid att fixa på kort tid, så att jag är väldigt glad över att kaninerna har det väldigt bra just nu. Så att ja, men det var i alla fall den här videon, så hoppas att det var kul att titta på. Så hörs vi nästa. Hejdå!